Och jävlar. Det är verkligen alltså knivarnas kniv. Så det här måste ju i sådana fall vara bevis på riktigt. Till och någonting. Du tar hit allt nu. Hon hittades död med den i handen. Med den i handen. Hon måste bli mördad. Men det är någonting surrealistiskt där, för man kan inte hålla kvar. Nej, någonting. Nej, någon har lagt dit den efter. Jag tror vi stressar upp varandra bara. Nu räcker det. Nu tänker vi på bra saker, okej? Okay? Så, vi har nummer två här. Jag läser inte vad det här är än. Det här ser ut... Jag har läst vad det där är. Har du? Alltså om det där är sant, det är helt sjukt. Nej, jag har inte läst vad det här är. Jag har inte läst det. Det är jättestört. Nej, men sluta. Jo, men... Vill du känna vad tror du att det är? Ja, vad tänker Kajke på när han håller på något runt och sådär tjockt? Jag tänker på en flaska. Det är hårt. Jävla lätt robot, Fredrik. Du har demoniska saker i ditt hem och du har kukskämt. Jag fattar inte hur jag lyckas. Det är inte så konstigt att fru lämnar dig. Men du har inte ens handskar på dig. Nej, jag ska inte ta på saken. Du vet vad det är? Ja, jag vet. Okej, säg inte då. Nej, men det här är jätteäckligt, Vlad. Det är det? Ja, alltså det här är superäckligt. Skitsamma, vi gör det här bara. Försiktig, Vlad. Det slår så jävla hårt det där mot nej. Det är på riktigt. Oj, det är grönt. Det är en flaska. Du vet inte vad som är i. Fan vad bra jag är på. Du vill inte veta vad det är för jord alltså. Tänk dig, vilken är den värsta jorden man kan hitta i världen? Jag tycker jord är lite äckligt. Så ja. Varför skulle man skicka med jord? Ja. Vad fan är det här? Är det någon sån här kremerkropp eller någonting? Ja. Nej. Är det jorden som är grejen? Så det här är alltså en flaska som har jord i sig. Den har en liten korv på som man kan öppna. Jag vill inte öppna den än. Men ifall vi får. Vi ska aldrig öppna den. På riktigt? Ja. Bro, det är från Auschwitz. Nej. Jo, det står att det är från Auschwitz. Okej, låt mig läsa. In the green bottle you have earth from Auschwitz mass graves. Det är inte möjligt. I'm out. Det är inte möjligt. I'm out. Oh, fy fan vad vidrigt. Okej, i den här flaskan så är det jord från Auschwitz massgravar. Jorden är inte renad och den är bra för att behålla preserve suffering information. Nej. Och jord är bra för att behålla lidande information. Du kan tillämpa det här för att öka potentialitet av andra alltså, jag saker. Jag känner det här drainar min energi de här föremålen. Jag känner det. Alltså ni vet hur pigg jag har varit på sistone. Jag har inte huvudet, det känner jag. Och jag är så här, jag känner mig jätteseg. Ja. Det här är asäckligt. Ja. Alltså det här är fett vidrigt. Det här är så jävla äckligt. Och tänk att det här är gamla människor som har blivit eldade i gaskamrar. Kajke, vad tycker du om det? Jag blir fett fucked alltså. Jag blir... Det är sjukt. Alltså det där är någon... Det kanske är typ aska från typ så här typ 10 000 judar. Alltså... Tänk om det är jättebra mineraler i det för att man har liksom... Så det är jättebra att använda det för typ blomkrukor. Ja, det är det. Det är därför vi blir jord och aska. Det är för att det ska kunna växa ut nytt liv av våra kroppar. Men varför känns det inte som att det kommer komma liv ur det där? Därför att det är cursed. Med, alltså det finns mycket ångest och oro i de atomerna. De har ju varit med om att bli gasade. Jag tänkte stå i en kammare. Nej, Vlad! Oh, men Vlad, nej, du får inte stänga den igen. Sluta nu. Kan vi kolla på den här jorden? Nej. Men det är jord. Men tänk om det finns någonting i det. Du har ut massa gasade människor på bordet här. Alltså det här är lik. Shit vad mörkt det är. Jävlar vilket mörkt jord. Alltså det här är ju från... Alltså det här verkar vara... Det här är inget jord som är på toppjord. Det här är så här... Nej, vad håller jag på med? Jag verkar sluta. Ew. Nej. Aj, alltså, lägg tillbaka det bara. Vart? I flaskan. Jag vet inte varför jag gjorde så, jag fick nog rycka så. Det kan inte ens vara bra om vi slänger det med annat. Okay. Fick ni ner all jord nu? Ja, det tror jag. Du får inte ligga kvar något på. Nej, alltså, låter du ner det, resten på golvet hos mina föräldrar? Askan från Auschwitz. Det var ingenting. Förlåt Fredriks mamma och pappa. Hoppas du inte kommer visa det här klippet till dem. Du borde verkligen inte visa det här klippet till dem. Det här var svinäckligt. Fett vidrigt. Fett vidrigt, okej? Okay? Snygg flaska däremot. Ja, faktiskt. Kan göra det. Väldigt fin flaska. Skruvbollen. Så det är ingenting med flaskan så, det är bara jorden? Ja, det är bara jorden.
Nej, vänta, det är bara en kvar. Det är bara en grej kvar nu. Nej, nej. Åh, jag ser vad det är. Nej, nej, nej. All right, vi börjar närma oss slutet nu. Vi har öppnat 5 av 6 föremål. Det har absolut inte varit som jag förväntat mig. Det känns vidrigt. Det här var äckligare än vad jag trodde för att det kunde bli. Faktiskt. Ja, faktiskt. För jag trodde inte, nej. Alltså visst, det hade varit äckligare om vi hade fått något så här på riktigt. Alltså, människoben. Men det här är typ näst. Ja. Gjort från Auschwitz. Nej, det är ju människoben, det är ju samma. Men det är så ångest, för jag trodde det skulle vara mer spöken. Alltså sånt, ja. Så att du typ skrattar och det var nej. Men det verkar, alltså vidriga historier som inte alls låter fake. Så här pedofili och grejer. Nej. Det känns som alla föremålen har liksom kvar sin auran i, men inte den jävla masken. Det känns som den liksom, den var förstörd. Masken var vidrig som fan, ja, men det är också den första grejen. Det läckte ut energi från den. Och den var kall. Den var väldigt. Ja, och jag blev trött efter. Så vi har en sista grej med oss idag, och det är nummer 1. Och eftersom jag redan har råkat läsa vad det är, så vet jag att det här är en docka. Vi har inte läst mer. Alltså, det här var mina mardrömmar. Jag var liten. Alltså jag personligen blir så här, jag är low-key äcklad av dockor. Jag hade också respekt för Mås docka ifall ni har sett hennes videor. Det är bara något vidrigt med att man vet att det är en leksak som är gjord i form av typ så här, ja men en människa. Det blir så här äkta på något sätt när det kommer till dockor. Det är som en liten människa. Det är som en liten människa, exakt. Och man vet inte, alltså, och barn brukar leka med det, och barn har ganska aktiv energi. Så det finns mycket energi. Ja, de är så här vulnerabla till saker när de är vuxna här. Barn, ja, exakt. Fy fan. Oh, det är så äckligt inslägg. Alltså, det är så äckligt inpackat. Det ser ut som att det är så likt. Alltså, det ser ut som att det dumpas. Oh my god, fy fan. Fredrik, fy helvete. Det där alltså. Var onödigt som fan. Oj, nu har jag skärt någon som jag kanske inte får skära i. Nej, har du klippt i henne? Nej, du klipper inte i henne. Nej, bror. Alltså, jag tror jag klippte dockan. Nej. Jo. Nej. Just, är det första du gör innan den ens öppnar? Ja, okej. Var mer försiktig med det här. Nej, men Vlad. Vad fan ska jag göra? Förlåt, det var inte meningen. Men låt den ligga kvar. Vi måste inte öppna en dockjävel som är... Klarsson, vad står det? Kan vi läsa vi innan? Nej, vi öppnar det här. Nej, men fan. Okej, jag ser lite bit. Jag ser lite bit av en klänning här. Alltså, jag känner mig som en kirurg här. För jag vill inte... Jag vill inte skada den dockan. Klippa den igen. Nu har vi öppnat upp det här. Okej. Wow! Hur fan vad läskigt var det här, hårspänne? Wow! Vad stort det var. Åh jävlar. Fy fan vad rädd jag blev. Nej men vad? What the? Va? Snyggt. Vänta, får se. Varför är huvudet inlindat? Det vet jag inte. Oh, det är kors. Det är en kors här på hennes huvud. Nej, vad är kors? Klänningen är bränd. Det här ser nästan ut som en människostand, alltså. Ja, det gör det. Det är skitstort jämfört med dockan. Vad jävligt fin. Kolla. Det är ett hårband som kom med här. Jag antar att det satt på dockan kanske, men det föll av. Var det så lätt? Hör du också? Ja, därifrån. Ja. Igen? Nu var det igen. Lätt uppifrån. Nej, nu slutar vi. Nu vet jag att vi bara jagar upp oss själva. Okej, okay? Nu slappnar vi av här. Det måste... Och så läser vi med den här dockan, okej? Okay? Alla hörde 2 gånger. Ja. Okej. Okay. Vi hörde 2 gånger, Vlad. Ska vi ta... Alltså, Kajke och... Jag hörde också. Hörde. Ja. Ska vi ta av den här eller ska vi läsa först? För det är något. Det kanske jag vågar inte se. Jag vill ta av, för nej. Jag kommer inte våga öppna. Men ska vi läsa... Nej, alltså... Okej. Okay. Vi slappnar av. Ska vi läsa innan vi öppnar huvudet eller ska vi öppna huvudet direkt? Det är min fråga. Tänk om det står någonting, för där kanske det finns någon anledning till kanske det här är stängt. Ja, men jag fattar inte varför det här kom med i samma påse. Satt det på dockan eller bara på... Jo, alltså, men det måste vara dockans hårspänne. Det måste vara. Varför satt den inte på... Det står Made in France på den. Testa på det. Det här är spännet inuti. Det står Made in France där. Och den är väldigt fin och den är, alltså den väger ordentligt. Det här är ordentlig hårspänne. Jag vet inte varför det här är på och det finns ett kors här. Jag säger läs först, för jag tänker inte ta fler risker. Var det Det känns obekvämt. Här. Åh, jävlar. Ja, det här, alltså det här är ju
Det här är ju vidrigt. Varför skulle man vilja göra det? This rare doll belonged to a little girl killed in Terrace. Men vadå killed? Vadå killed? Varför snälla, låt oss läsa bara, Fredrik. Snälla, låt mig läsa det här, okej? Okay? This rare doll belonged to a little girl killed in Terrace-stad concentration camp around year 1944. It is unknown how the girl got to keep doll inside the camp. Usually it wasn't allowed. When they cremated the girl's body after the gas chamber, they found the doll unburned. I sense a distorted spirit within doll, and I have been told the doll's curse will visit the person who steal it. Ooh. Also, any eye contact with people will make the persons go away from its host. I put hair attachment on doll with strong protection. Do not remove. Nee, do not remove. Nee, nee. Men den var inte på när den kom hit. Den var inte ens på. Den var på. Nej, när det tog så. Ja, men, vänta. I put hair attachment on doll with do not remove. Men lägg tillbaka. Men jag vet, gör det du. Sätt på det. Kan du sätta på det? Sätt på den. Fort som fan, bara sätt på den då. Sätt på den bara. Alltså bara så att det blir rätt. Det var ju protection. Så. Nu är det lugnt. Ingenting har hänt. Ingenting har hänt. Nej, det var inte vi som gjorde något. Tryck i den bara, Kajke. Så. Är den på? Sitter den på? Så, låt det vara. Är den på så är den på. Sådär, så är den på. Okej. Förlåt. Det var inte meningen. Vi ska inte ta bort det här på huvudet. Det står ett ögonkontakt. Och vem, okay, jag kommer vilja titta. Jag kommer vilja alltså titta. Det är jättekonstig text. Jag förstår inte den personen. Dyslektiker. Det är... Slappna av. Okej. Okay. Alltså jag blev så illamående när jag läste att det tillhörde en liten tjej som blev dödad år 44. Förlåt, låt mig översätta. Den här dockan är väldigt sällsynt och den har blivit... Och den tillhör en liten tjej som har blivit dödad i Theresienstad koncentrationsläger. Jag har aldrig hört om det här koncentrationslägret förut. Man brukar inte kunna namnet på dem. Nej, jo, Auschwitz vet jag. Man vet inte hur den här tjejen fick behålla dockan inne i lägret. Men när de kremerade den här lilla flickan efter en gaskammare så har man hittat hennes docka unburned. Fast den är ändå lite burned. Det är lite... Det är lite... Jag tycker det är jätteobehagligt. Alltså jag tycker det är jätteobehagligt på riktigt. Alltså jag blir gråtfärdig nu. Nej men sluta väl. Nej på riktigt alltså, det här är inte okej. Ja, men okej, kan vi gå ut med sakerna nu? Kan vi stänga ner inspelningen och slänga ut sakerna bara? Så... Jag är bara väldigt orolig för att den där föll av. Ja, och det står not remove. Ja. Jag vill att saker ska bli rätt. Så liksom om det föll av, då kan vi, alltså har vi aktiverat någonting eller så här, nu är det stoppat igen. Den personen skriver väldigt konstigt. Men om man ska, du vet, gå bokstavligen på det som personen säger, så står det do not remove. Det står inte att du kan ta bort det och sen sätta det på igen. Det står bara ta inte bort. Vilket innebär att vi redan gjort det. Vi har inte gjort någonting. Den var av sig själv. Och det är ju ännu bättre. Hur fan skulle åka av sig själv? Nej men alltså, masken var trasig. Masken var trasig. Om det åkte av sig själv när vi är här, alltså räcker inte det? Det händer konstiga grejer nu. Okej, nu, du föll av när vi håller på med dockan. Så oavsett har vi tagit bort det. Kan vi slänga ut det låt, nu? Låt mig läsa klart det här. För att förstå vad som har hänt. Den här dockan har alltså inte blivit bränd när de brände den här lilla flickan. Men man ser tydligt att det finns brännmärken på den här dockan. Jag tycker det är svinäckligt om det är så. Och den här personen har då känt en distorted spirit. Det vill säga en orolig själ. Eller en orolig ande. I den här dockan. Och jag har blivit tillsagd att Doll's Curse, att den här dockan har någon slags curse. Det vill säga, vad är curse? Förbannelse över sig. Som kommer att besöka personen som stjäl dockan. Ja, det är du som har stulit den, bro. Jag har inte stulit den. Jo, du har stulit den. Jag har betalat för den. Nej, det är Darknet. Det anses som stöld säkert. Nej, det gör det inte. Jag har betalat för det här. Jag har inte stulit den. Okej. Jag har betalat. Vem anser dockan har stulit den? Jag vet inte vem som har... För den har ju åkt från Polen till Sverige och det är du som har beställt den. Ja, men jag har köpt den. Ja, men hur jag tror inte själv. Alltså, det är kanske den som... Dockan är så ner. Den är borttagen från sin ursprung. Den som äger den sist. Ja. Snälla, jag tror att du anser att du har skälte. Det är inte min docka. Vlad, jag tror du ska göra av den med magierna. Den tillhör inte mig. Jag tror att du ska göra av med magierna, Vlad. Okej, men snälla. Jag ber er. Kan ni snälla ta det lugnt? Jag är fett orolig, okej? Okay? Vi behöver inte jaga upp oss själva. Jaha, nej. Men därför tar du hit massa cursed items från Polen och... Jag visste inte det skulle vara så, okej? Okay? Nej, nu tog jag igen. Alltså, du har tagit hit polsk jord
som har varit i koncentrationsläger med en docka som har tillhört en flicka som har blivit eldad. Men fan, ska du... Snälla Fredrik, snälla. Alltså, det har varit en... Vet du, av alla dina idéer, det har varit dummaste faktiskt. Ja, jag... I mina föräldrars hem. Förbannelsen från dockan kommer jaga personen som stjäl den. Och någon som sagt ögonkontakt med människor kommer få personen att gå iväg från dens ägare. Vänta, vad? Nej, det står host. Ja, ägare. Host. Nej, jag tror att de menar att alltså dockans curse kommer besöka personen som stjäl den. Ja. Och vilken ögonkontakt med... Also, any eye contact with people will make the person go away from its host. Its host, alltså host, är den som har förbannelsen över sig. Ja. Det vill säga dockans ägare. Ägaren, ja. Det vill säga du. Nej, men varför skulle det vara jag? För att du äger dockan. Ja. Och du tog bort... Ja, men jag har inte skällt den. Det var inte jag som tog bort ett attachment. Snälla, men det föll ner när du höll på med den. Ja, men jag har inte gjort det själv. Det blev väldigt fel att den gick bort. Jo. Och du tog bort det där hårspännet. Jag har inte gjort någonting, okej. Den anser att det är ditt fel. Snälla, jag är fett rädd nu, snälla. Ja, men, alltså, om det här är på riktigt så ligger... Nej, men jag ser inte det för att skrämma upp det. Nej, jag att förstår. Jag försöker lösa det. Ja, jag försöker, okej. För det var exakt det som hände. Okej, I put hair attachment on doll with strong protection. Att det här spännet har... Vad gör du? Nej, jag bara känner mig varm fortfarande. Jag lever fortfarande, Fredrik. Åh, förlåt, jag är jättestressad. Ja, men du vet att jag har autism, det här är läskigt. Ja, jag har ju inte autism och det är läskigt för mig också. Den personen har då satt den här där spännet på dockan som har någon slags stark försvarsmantra. Perfekt. Ja. Och det står med stora bokstäver, do not remove. Det är typ den enda gången det står med caps på någonting här på hela lappen. Ja. Då är det den. Do not remove. Jag pissar ner mig själv. Den var redan av. Den var redan av. Men vem blir bestraffad då? Eller är det någon, alltså hur funkar en sån här curse? Finns det inget, står inget mer om det? Nej, det är det som står. Personen som stjäl den. Om du säljer det vidare. Fast då... Ska vi ta av huvudet? Nej. Ska du visa det för... Man ska inte visa det för människor. Nej. Och vem ska titta på huvudet då? Nej, du får inte ta huvudet. Inte idag. Vi ska skita i ta bort. Ja, det står ju för fan i mig uppriktigt att det inte ska göras. Och jag kommer titta i ögonen om det... Go away. Alltså menar de make the persons go away from its host? Alltså go away som att man går iväg eller go away som att försvinna? Jag tror att de går iväg. Man försvinner ur den personens liv eller att man bara går iväg fysiskt 100 meter bort? Man går iväg fysiskt bara 100 meter bort. Eller, men det är ju 100, dumt men... som fan. I vanliga fall fick man inte ha dockor på koncentrationsläger. Mm. Ändå fick hon det. Ändå fick hon det. Har inte det någonting med att folk går iväg från den att göra då? Men då undrar man om hon var typ en tysk soldatsdotter och så fick judarna tag i henne och gasrejälen som hem. Eller jag tänkte såhär, förstår ni vad jag menar? Att det kanske var en... Kan det vara en sång? Jag har sett en sån film som handlar om en sån flicka. Alltså det står ingenting om flickan, det står inte namn eller någonting. Vi vet information från lappen. Jag tycker vi kollar lite grann på dockan. Jag är så jävla skeptisk för du tog, eller, den föll när du höll i den. Det här är dockan. Den har en fin blomklänning på sig. Den är lite bränd där. Alltså om det är... Nej, jag kan inte. Ja, nej, jag kan inte. Om det är på riktigt, om det är brännmärken från, nej, från samma eld som har dödat så många människor där. Och den eld, nej, jag... Det här är skevt. Beställ aldrig från Dark Web. Snälla, gör inte det. Men okej, du är säker på att vi inte ska titta i dockan? Nej. Nej, jag vill inte. Okej, hörni. Det här är allt för den här videon. Tack så jättemycket för att ni kollade. Det här var... Dum idé. Ärligt talat, det var en dum idé. Jag borde inte ha gjort det här. Det var inte ens kul att ni sa att du hade roligt under tiden. Jag känner bara ångest. Jag känner extrem ångest. Svettas och känner astrött. Känner ni till de här föremål? Har ni någon historia, gissning om vad det här kan vara? Speciellt med dockan. Jag kommer också leta efter lite information, lite mer information. Om det här stämmer, om den här historien är äkta, så är det här vidrigt. Så här har ni lappen en sista gång. Ni kan läsa igenom alla grejer själva. Så, med det sagt så hoppas jag att ni har en fantastisk dag. Gå och kolla på någon rolig video nu så att ni mår bättre. Jag kommer definitivt göra det. Deras Instagram finns nere i beskrivningen med andra länkar. Ni kan kolla på lite roligare innehåll än det här. Det här var hemskt.
Tack för mig, tack för oss. Kan vi göra något kul nu? Ja, nu det kommer göra kul. Yes, det var kul. Ha det bästa uppe. Peace. Kolla, det finns ju någon exorcism cure. Curse. Ja, frågan är, ska man köra den på dockan kanske? Nej, men fan. If you want to try exorcist curses, use this prayer, but you need to be spirited in church or do it on a holy holiday. Ja. Or you might provoke evil. Ja, då får vi göra det på julafton i så fall. Eller typ, jag vet inte. Jag vågar inte göra det. Alltså, då måste man läsa den här. Men det är liten. Alltså, ska det vara så här? In the name of Jesus, I rebuke the spirit of hell. I command you to go directly to Jesus. Vem ska ta reda på vad som händer? Det är många som vill veta vad som händer nu, Vlad. Ja. Vi fokuserar mer på dockan i en annan video. Right. Okej.